fan, det blir ju så här hjärtat bara. Vadå hjärta? Vadå? Ja, men man blir ju så här lite upp. Spelar du in någon John hela tiden? Kan jag väl göra. Bra timing i alla fall. Ja, vi stannade om. Han ville testa. Ja, precis. Hur fort han kunde köra. Har han gått i mål? Ja, han gjorde precis det. Hur brukar du få det nu? Ja. Det är kul att trycka sista kurvan där. När man USA så.